Hejsan! I den här videon ska vi titta på hur text ser ut genom de två olika typerna av linser. Det är därför jag har den här koppen med vackra ekvationen på. Och ni ser bokstäverna där skarpt och tydligt. Och nu ska vi se vad som händer om vi använder oss av en positiv lins. En konvex lins eller en samlingslins. Sådana här har vi i våra ögon för att samla ljuset. Och om jag för den nära koppen så vill jag att ni tittar på vad som händer med bokstäverna. Jag har bokstäverna i fokus nu och de ser, hela koppen är i fokus och den ser större ut. Allting förstoras. Den här typen av lins är bra att använda om man är översynt och inte ser så bra på nära håll. Då kan man använda sig av en sån där. Något annat inträffar också. Jag ska ta en likadan fast med en annan sticka. Här är också en konvex lins. Om man för koppen, ni såg bara jag vänder den här, så att koppen nu är bortom fokuspunkten, då blir texten upp och ner. Allting blir upp och ner. Om jag för den närmare texten, den här måste man gå riktigt nära med, då blir texten rak igen. Där ser ni Kennedy Space Center och den är förstorad också. Men om jag för koppen bortom fokuspunkten så vänds den upp och ner. Också förstorad. Okej. Om man då är närsynt, man ser bra på nära håll men dåligt på långt håll, då behöver man en negativ lins, en spridningslins eller en konkav lins som sprider ut ljusstrålarna. Och låt oss titta på vad som händer om jag för den framför koppen här. Då ser ni att texten blir mindre. Och det spelar inte så stor roll vart jag för min lins, för fokuset ligger mellan linsen och mitt öga här. Så den fokuspunkten är inte mellan koppen och linsen. Så hur jag än för den här så kommer koppen aldrig att vända sig upp och ner. Den kommer alltid stå som den ska och texten kommer se mindre ut. Det var den negativa linsen, den konkava linsen. Hoppas att det här var till någon hjälp med att förstå hur det ser ut genom de olika typerna av linser. Tack för att ni tittade!